Jag tänkte börja med er generaldirektörer. Några korta kommentarer hur ni, om ni vill reflektera över det som ni har hört härifrån scenen. Lars Amreus, varsågod. Ja, men tack för det. Jag kan väl börja med att säga att det är oerhört svårt att inte bli smittad av denna entusiasm för öppna data, eller att öppna data då. Det var nästan ett tag sedan jag satt och längtade efter någon som liksom tycker någonting annat som man liksom kan debattera mot eller med. För att när jag själv satt och reflekterade kring de här inläggen så fann det väldigt svårt att liksom hitta någon sorts motargument för detta som är hållbara på något vis. Jag känner mig också ganska glad och tacksam att vara ansvarig för en myndighet som faktiskt har som sitt första kärnvärde öppen. Öppenhet är jätteviktigt för oss på Riksantikvarieämbetet. Du blir en väldigt, väldigt viktig person, för du klev in i det här jobbet precis egentligen som medvetenheten om den här öppnandet av kulturarvet tog ett steg framåt, så skulle man ju kunna säga. Din tjänst är ju inte riktigt, det är inte riktigt samma förväntningar på dig som det var på din företrädare. Nu kräver vi någonting annat. Är det inte så? Jag vet inte det. Alltså vi är nog på något vis ett par. Alltså jag tänker, jag har ju haft en ganska lång karriär inom kulturarvssektorn. Och jag har ju liksom varit med om de här stadierna. Allt ifrån de här tjänstemännen som betraktade museiföremål i mitt fall närmast som sin privata egendom och som man skulle göra så svårt som möjligt att ta del av. Allt ifrån det till det liksom mera institutionella ägandet, alltså institutionen äger föremål. Och nu är vi ju liksom på väg in, och i flera fall också en bit in i det. Precis. Stadiet där vi liksom, vi släpper greppet. Alltså detta är allas egendom, och det måste vi våga göra från kulturarvsinstitutionerna. Och jag är ju väldigt glad att min företrädare har gått före där och gjort ett jättejobb. Men jag menar att vi som medborgare, vi tycker det är oerhört, det är många av oss, många som tycker att det är fantastiskt häftigt att just Riksantikvarieämbetet som faktiskt går före många andra. Visst är det lite spännande. Det är 1630 spännande. Inrättades vi, och det känns ju som att det var ett tag sedan. Det kan kännas lite dammigt och lite gammaldags och så där. Men faktiskt på många sätt så är det så att den här myndigheten leder liksom en del av statsförvaltningen in i det här nya. Det, och ibland så är ni långt före oss, och vi liksom formulerar de här frågorna kanske efter er också. För jag kan tycka att vi apostroferade kulturministern och några andra seminarier som Jocke Jardenberg hade varit på. Och de här frågorna börjar ju poppa upp på ett alldeles nytt vis. Förändra den politiska verkligheten också. Det gör de. Men det finns mycket kvar att göra. Överallt, även hos oss. Tack. Gunilla, vad säger du utifrån KB:s perspektiv? Ja, tack. Fantastiskt. Skräckligt vad han tar i. Ja, men det skulle jag inte. Nej. Lars och jag, vi är lika nya på våra uppdrag, så att vi håller ihop alltid. Jag skulle vilja säga att jag är så fascinerad över att lyssna på alla som har pratat, och det har varit väldigt intressant. Det här att många av er poängterar att det är viktigt för kulturarvsinstitutionerna att finnas i samhället, och det anser jag också vara naturligtvis helt fullständigt avgörande. Och som företrädare för bibliotekssektorn så vågar jag sticka ut hakan lite grann och säga att det tycker jag nog att biblioteken väldigt, väldigt länge har visat. Och jag ansvarar själv då för, genom KB, Kungliga biblioteket, en nationell biblioteksdatabas till exempel som faktiskt fyller 40 år i år, som heter Libris, som är en totalt öppen resurs och som har alltså varit öppen i 40 år och tillgänglig för alla och möjlig då också att använda och bygga och göra om och använda metadatat på det sätt man önskar. Så att, ja, alltså det här är ju oerhört viktiga frågor, och det är ju också stora utmaningar för oss på institutionerna naturligtvis. För vi kämpar ju som vanligt med resurser och kompetenser för att då klara både den digitala utmaningen och ändå fortsätta att ha det fysiska materialet. Det måste man också komma ihåg. Men om vi tänker oss att du sitter på den här scenen om 10 år och du har fortfarande kvar det här jobbet. Vad är det du har då baxat fram i det här öppnandet utav? Ja, då hoppas jag verkligen att vi har lyckats tillgängliggöra otroligt mycket mer då av det som finns på Kungliga biblioteket, så att inte Kungliga biblioteket bara är någonting som finns i Humlegården. Det är ju viktigt att det materialet finns worldwide.
Och det finns ju också ett oerhört stor användning för materialet. Sen sa Anna här att det är viktigt att inte bara vara tillgänglig, man måste också vara lättillgänglig. Det där är oerhört viktigt. Det räcker inte med forskare och studenter. Det är alla. Det är hela samhället. Mm. Det är avgörande. Tack. Björn? Jag har lyssnat på dig tidigare, Joakim, och tycker att det alltid är väldigt inspirerande. Och det där som du säger, att vara relevant. Att vara relevant och vara i sin tid. Att lägga örat till marken och lyssna efter. Vad vill samtiden? Vad har samtiden förväntningar på institutioner? Är naturligtvis helt centralt. För annars blir man blixtsnabbt marginaliserad. Och man blir ifrånsprungen. Och man blir irrelevant och är utan betydelse. Det är rätt intressant att titta på vad har det varit, vad har det inneburit för våran typ av institution att vara relevant genom årtiondena. Alltså när de kulturpolitiska målen 74 var det väl sattes, så var ju då ett av målen att kulturarvet ska brukas. Och det har varit ett viktigt mål, det är alldeles övertygad om. Det har varit ett viktigt mål, för det liksom pekar fram emot tillgängligheten, det pekar fram emot användandet och det pekar också fram emot liksom samhällelig relevans. Men 74 handlade de frågorna mycket om öppettider. Att ha öppet när folk är lediga och sådana saker. Och då var det att vara relevant att ha öppet när människor hade möjlighet att besöka institutionerna. Och det är 40 år sedan idag. På 80-talet så handlade det om reproduktion av kulturarvet och möjlighet att sprida kulturarvet genom mikrofilm och liknande. Att ha ett samarbete med biblioteken för att, skapa förutsättningar för att användande av kulturarvet. Under 90-talet och början av 2000-talet så har det handlat om tjänster, digitala tjänster. Alltså tillgänglighet i betydelsen att kunna olika typer av söktjänster. Och nu plötsligt så står vi liksom inför en annan typ av utmaning, en annan typ av tillgänglighet som då vi kallar för öppen data. Den här skapar möjligheter för inte bara för institutionerna att vara relevanta på det här sättet, utan att vara relevant, att för institutionerna att vara relevanta genom att se sin egen digitaliserad information som digital råvara för andra att utveckla. Och det där är ju jättespännande, men det är faktiskt ganska nytt. Det är faktiskt ganska nytt. Och vi är precis i början av en sån utveckling. Men jag tror att det är helt avgörande under de kommande åren att, som Joakim säger, att ska man vara relevant så måste man vara där. Då måste man göra sin data tillgänglig. Och då måste man också släppa eventuellt känsla av kontroll, behov av kontroll och liknande. För man kan inte ha kontroll samtidigt som man är ute på nätet. Man kan naturligtvis ha kontroll att det finns grundläggande kontroll i form av att vi statliga institutioner står för kontinuitet, står för stabilitet, står för kontext, struktur och så vidare. Men i övrigt så, hur användandet av datan kommer att användas, det måste vi kunna släppa. Tack. Finns det inspel från publiken, reflektioner? Så varsågod, nu ska vi se om vi har någon mikrofonspringare. Där kommer den. Tack. I'll ask this question in English because I'm also interested to know what the Swedish, the Smithsonian Institution thinks about this. In 2006, the Swedish National Heritage Board was one of the first, if not the first in the world, to actually open up its database of geo-referenced content, historical monuments to the public to search, despite the fact that there was a debate going on and a fear that people might use this for nefarious means to, you know, to deface monuments far out into the woods where they can't be protected. And this is now 6 years later. I was wondering if you have any data that shows whether this is indeed what happened, and is this still a relevant fear, or did opening up the database for public consumption actually not have that effect in the end? Michael, please. Well, I know that which microphone header, which we have a standing policy that allows each collecting unit, each collecting group within the Smithsonian to withhold from public access geo-coordinates of sensitive archaeological sites. I don't have any information about the degree to which we've released or shared, or the business processes we use to determine who we share that information with or not.
having said that, I don't know from general knowledge of the field of any disasters that have happened by sharing geodata. And I will say that for the Smithsonian in particular, with 28 separate museums and research centers in the zoo, that geodata is one of the only things that unites all those areas of research. And I feel that investments placed now in sharing the responsibility for maintaining and creating metadata with the public is one of the best investments that we can make. I'm anxious to get going. Do you have any sort of 6 years later, any sort of thoughts on how that went about? Nu blir jag språkligt förvirrad. Förväntas jag tala svenska eller engelska? Ska jag tala på engelska? Ja, in English? Det är väl bra. Those kind of considerations have been along for a long time, and to my experience, without having first hand knowledge of all the details, I would say that the fear of digital information being used for basically crime purposes, I think that is highly overrated. I would say that a lot of the information, certainly that we handle within our agency, is already on paper and otherwise, and the kind of people who commit these crimes, they already have the knowledge, and so I think first we'll have to change the mic. So I think that the medium is less important than the motives, sort of the driving forces behind these kind of crimes, and I'm absolutely certain that if we use that kind of argument in order to restrict the information that we have, that would in the long run pose us in a very difficult situations facing, you know, the general public, because then we'd have serious problems of credibility, I think. Varsågod, där. Nu har vi ingen mikrofon, eller har vi en mikrofon? Vi lånar den då, för du springer mycket. Varsågod. Thanks. Erik Fugling from Swedish Exhibition Agency. First of all, I think that you had a rhetorical question that if you all agreed so much on this is the right thing to do, then why is it taking so long? However, that is not my question. I just think that is worth also. But my question is that if any of you have come across difficulties in actually when it comes to censors choosing not to publish or making available some kind of content because it might be racist, it might be causing security issues, it might be very obviously aimed to be used in what do I say, bad purposes. Have you ever chosen not to publish anything? Ställer du frågan till generaldirektörerna i första hand eller till alla? Well, anyone who had that case of censoring something or not publishing anything would be interesting. Finns det någon utav er som har ett sånt case att det här vill inte jag öppna upp? Lars? Jag kan reflektera lite grann runt i alla fall, men jag är så pass ny fortfarande så jag har inte all liksom bakgrundskunskap när det gäller hur Riksantikvarieämbetet har resonerat. Men vi har ju frågorna om till exempel om vikingatida silverskatterna på Gotland, där det säkert kan finnas skäl att dölja kanske viss typ av information. Men att det måste liksom vara ett undantag och ett väldigt medvetet sånt från någon sorts regel. Vi har också frågan om samisk kultur och samiska offerplatser och annat som också kan vara känsligt och som också involverar någon sorts dialog med en minoritetsbefolkning som också kanske bör få ha rätt att ha någon sorts röst i det samtalet. Så visst finns det ett antal sådana överväganden som måste göras noggrant i det enskilda fallet. Men jag tror att vi ska liksom inte bortse från risken för att de här undantagen blåses upp och görs till allt för och görs liksom till någon sorts stora hinder eller stora skäl att hindra den här utvecklingen överhuvudtaget. För detta är liksom väldigt avgränsade, väldigt
specifika frågor vi handlar om, och de måste hanteras som just undantag och ingenting annat. Mm. Björn? Det finns ju en sida av det här som inte handlar om etiska överväganden, utan handlar om lagstiftning också. Om man tittar i Riksarkivet så har vi idag ungefär 160 miljoner digitaliserade sidor av olika typer av information i våra lager. Av dem är ungefär 80 tillgängliga via webben. Och de andra då, ganska många, det är 180 miljoner är ganska mycket. Där handlar det om lagstiftning. Det handlar om PUL och det handlar om sekretesslagstiftning. Men det handlar om lagstiftning, inte etiska överväganden om att det vore inte lämpligt. Men utan just ett regelverk som man måste förhålla sig till. Och det innebär att de kommer inte att alltid vara dolda. Men de kommer att vara det under lång tid. Mm. Här borta har vi en fråga längst bak. Eller en kommentar kanske? Vi talar alltså om hemligstämplat material då. Det är klart att det kan man inte lägga ut på webben. När du pratar om våra fyndplatser på Gotland, det är självklart att fyndplatserna, innan de är helt utgrävda och så ska de ju inte läggas ut till allmänt kännedom. Däremot, det vi har hittat, det ska ju visas och det ska läggas ut. Så vi måste ju skilja på det. Vill ni kommentera det? Nej. Ska vi se. Jocke. Vi tar Jocke Jardeberg först då, som hade kommit tillbaka. Jag skulle bara vilja kommentera lite grann av det man hör här, för att det är ju verkligen så. Vi är ju förmodligen helt överens om att det finns ytterst få. Jag ställde frågan på Twitter också. Det var ingen som än så länge har kommit på ett skäl till att man inte ska göra det. Men det finns ändå en ängslighet, eller en ängslan lite grann kan jag känna, som kommer i konflikt med relevansen att vara en del. Och det är oro för mycket. En del av det är naturligtvis berättigad oro när det gäller geodata och vissa lämningar som man naturligtvis inte vill ska bli känt var de finns någonstans. Eller för den delen missbruk, att man tar det här materialet och använder det på ett sätt som kanske inte riktigt ligger i linje med den värdegrunden man har. Det får man ju hantera. Men sen känner jag att det finns en hel del ängslighet i frågor som kanske egentligen inte är riktigt lika reella. Där det handlar om sånt som kvalitet på data till exempel. Att jag är av uppfattningen att allt data är bättre än inget data. Så att låg kvalitet behöver man inte vara så orolig. För man pratar om metadata. Jag till exempel vid sidan om detta kriget med SR väldigt länge om att lägga ut radioarkivet. Så här, men det kan vi inte göra innan vi har taggat upp det. Men hade man lagt ut radioarkivet i sin helhet så hade det funnits miljoner människor som hade suttit där och taggat upp det åt oss. Så att hela tiden bjuda in. Och det är lite grann den att KB gör mycket bra saker, men min känsla från mitt utifrån perspektiv är att KB är väldigt fokuserade på insamlingen. Och sen släpar tillgängliggörandet. Om man låter insamlingen och tillgängliggörandet gå i takt, då får man också en publik som känner att det här är relevant, som bidrar till det, som kan hjälpa till att styra upp tidigare och säga att det är inte på det här viset som det ska taggas, det är inte på det här viset som det ska tillgängliggöras. Istället för att vänta och liksom göra allting i ett enda stort sjok. Och där måste man också, då bara väldigt kort, där måste man också våga experimentera lite grann, för att PUL i alla ära, men om vi tittar på vad OpenAid gör till exempel. Så OpenAid var ju det här öppna biståndsdataprojektet, och det visar ju sig i efterhand att det fanns en del dokument som förmodligen inte borde ha publicerats. Mm. Och då fixade man ju det i efterhand. Mm. Det blev ingen stor katastrof av det, för att alla kunde säga att intentionen i hela det här projektet var så fantastiskt god. Mm. Och misstag händer, då rättade man dem och så överlevde man den situationen. Så ängslan är många gånger någonting som sitter i väggarna och som inte riktigt borde få styra. Ja, jag kan hålla med dig om att vi behöver fokusera mer på tillgängliggörandet, absolut. Och att vi också behöver bli lite mindre ängsliga för att allting ska vara så exakt korrekt. Det håller jag absolut med om. Sen tror jag att det var Anna som sa tidigare också, jag vill gärna hänga på där lite, att vad kan politiken hjälpa till med? Och då tänker jag direkt på någonting som vi längtar efter väldigt mycket, och det är ju kollektiva avtalslicenser. Att försöka få deklarerat på ett bra sätt. Alltså det är ju någonting som vi är oerhört beroende av. Så att det är en sån här väldigt viktig sak för oss. Det var den kommentaren. Mm. Och så var det Magnus. Jag tänker på just den här ängslan är ju ofta mycket större när man ska släppa någonting fritt till allmänheten. När man ska släppa någonting mellan myndigheter så är ängslan ofta betydligt mindre.
och där man delar med sig av data på ett sätt som ibland är vårdslöst, och där man säger att man får då inte ha direktåtkomst, för då ser man ju en hel databas som en annan myndighet har med känsliga uppgifter, utan då ska det då lämnas ut på datamedium. Men det här är ju inte praktiskt att gå med ett rullband till en annan, utan då lämnar man ut det, så ligger det i förvaring i 24 timmar, och då säger man vi har teoretiskt en möjlighet att sekretessbelöpa detta, men det är ju ingen som gör det, för man har inte tid. Och sen skjutsar man över all data i alla fall. Och där har man ingen ängslan. Men varför är ängslan så stor om man ska släppa det för allmänheten? Mm. De borde liksom ha någon form av jämnvikt i det här. Jag tycker väl kanske att det är ganska illa det man gör mellan myndigheterna när man gör en förfalskad datamediumöverföring. Och jag tror OpenAid har löst det ganska bra med sin automatiska maskering av handlingar. Mm. Björn, vill du kommentera detta? Nej. Du vill gå vidare. Ja, nej, men jag tänkte bara att jag glömde bort att vi fick ett erbjudande från politiken att ha lite önskemål så här och inskick. Och det var därav min plötsliga behov av att säga någonting. Ja, shoot. Nej, det handlade, och du tog upp det. Du tog upp det i där du talade om PSI-direktivets möjligheter när det gäller ekonomisk tillväxt. Det är väldigt besvärande för väldigt många myndigheter. En av dem är vi, Riksarkivet. Det är krav vi har ifrån regeringen att ta betalt. Ta betalt. Jag nämnde här att det finns 60-70 miljoner öppna publika skannade sidor som är publikt och öppet via internet, via vår söktjänst. Men det kostar 1000 kronor om året att abonnera på den tjänsten. Jag har vid flera tillfällen sagt sådär som man gör när man ska vara lite kaxig och när man fortfarande har ganska många år kvar på sitt förordnande, att jag skulle vara väldigt besviken om jag efter 6 år inte har på något sätt verkat för att den här informationen blir fri, och inte bara fri utan också just tillgänglig som öppen data. Men i dagsläget så har vi en i vår instruktion så ska vi ta betalt. Inte bra. Det är inte bra. Tycker inte jag heller. Nu har vi faktiskt, jag märker, alltså, det är en delseger, för att frågan, vi har kunnat lyfta frågan på en politisk dagordning så tillvida att vi fick ett uppdrag i senaste regleringsbrevet att utreda frågan och inom ramen för befintlig budget släppa den fri. Men det här är en intäkt för Riksarkivet på ungefär 10 miljoner om året. Och det är liksom ingenting som vill få nya pengar med en gång. Jag ska inte fortsätta så. Jag kom på när du erbjöd dig. Jag har ett inskick. Jag måste ge ett inskick också. Mm. Är det möjligt att Lars vill ge ett inskick också? Eller också vill han kommentera någonting annat? Jo, men jag gör gärna ett inskick här. För vi börjar någonstans i det här med om vi då är så överens om att det här är viktigt och angeläget och det är den här vägen vi ska gå. Varför händer det inte mer? Och det är väl en bra fråga. Och vi var inne på lite ängslan och sånt. Det ser inte jag egentligen från min horisont riktigt på det sättet. Däremot så ser jag att vi är väldigt många olika institutioner som har sinsemellan väldigt olika förutsättningar och traditioner och historik att jobba med de här frågorna. Och att vi kanske måste hitta lite nya sätt att verka, att jobba tillsammans på. Och det är väl liksom därför tänker jag som vi tre sitter här tillsammans idag. För att på något vis ta ett lite nytt grepp kring de här frågorna och försöka hitta lite nya vägar. Mm. Inte var och en för sig då enbart, utan också tillsammans. Mm. Att vi liksom kan stötta och dra varandra. Och det tycker jag känns jätteroligt att vara här med Gunilla och Björn. För vi tänker liksom väldigt lika, känner jag, och brinner för de här frågorna tillsammans, alla tre. Mm. Jocke, varsågod. Nej, jag skulle bara vilja fråga, vad kostar det att tjäna de 10 miljonerna? Vad har du för kostnader för att kunna ta de 10 miljonerna betalt? Säkerligen ungefär hälften. Ja. Då är vi redan nere som sagt på 5 miljoner. Som vi, alltså. Men det här är inte obekant för varken minister eller regeringen? Det är inte obekant vare sig för ministern eller regeringen. Eller regeringen, ja. Mm. Anna ville kommentera där. Varsågod. Bara en fråga. Hur är det med omvärldsbevakning här? I would like to ask Michael. Do you get paid for the information that you give out on the net? And how much do you get? Is it a big deal in your budget or what? That's a very interesting question you ask. We don't, that I know of, we don't systematically measure the revenue and more importantly the cost to market for selling and licensing digital information within the collecting parts of the Smithsonian. We have a for-profit
entity of the Smithsonian that does the magazine and the sale shops, and they make a fair amount of revenue from licensing. That being said, most of all of the research that we've done about the business models for directly charging for access to heritage information indicates that nobody's making money. People are getting revenue, but even when the industry only takes a very small percentage of the actual costs of producing digital information into account, we don't make a profit. Okay. And I think there's a page we have on our web strategy wiki that documents about 28 or 29 pieces of research we've found that all come to that same conclusion. And the trend we see in the heritage sector is dramatically in the other direction than directly monetizing access to heritage information. It's exactly the opposite direction. It's using heritage information to create value in society, not to charge for access at the door. Thank you for your answer. I would just like to ask, får jag fråga er då om hur ni ser på resten av Europa, till exempel hur man jobbar på de olika institutionerna, så att vi har något, jag kan ta med mig det här verkligen. Jag tycker det är väldigt viktigt, men har ni något snabbt svar att ge hur man jobbar i de olika länderna? Är det olika kanske på olika institutioner, kanske i varje land? Ja, okej. Okay. I sense that you're asking questions that I'm very interested in. So let's talk later. Sorry. No, not at all. Ja, de här ekonomiska modellerna är ju viktiga för att få det här att fungera. Dels att användaren kan få tillgång till datan för helst ingen kostnad alls, som möjligtvis marginalkostnad. Men då kostar det ofta mer för myndigheten att ta betalt, för man får intäkter, så då blir det noll. Men en annan sak, och det här är ju det som är ett viktigt argument för att kulturmyndigheter undantags i PSI, det är ju då man ser möjligheterna till offentlig-privat samverkan för digitalisering. Och jag skulle vilja säga att slå in på den vägen, jag tycker att det är ambitionslöst av en kulturinstitution. Och jag tycker att det är den politiker som föreslår den lösningen för att kunna sprida kulturarvet vidare och som bryr sig om kultur och bildning och demokrati. Det är en ganska feg politiker. Vi satsar mycket pengar i Sverige på en hejans massa saker. Vissa saker är bra, vissa saker kanske jag skulle ifrågasätta. Men att digitalisera kulturarvet är en allmännytta. Och genom att gå in i privata offentliga samarbeten där man finansierar digitaliseringen och att bygga upp ett privat monopol för 15, 20, 30 år, då får vi inget öppet kulturarv. Då får vi privata monopol som sitter på det kulturarv som tillhör oss alla. Så här måste politikerna säga pengar till kulturinstitutionerna för att göra det här, inte privata monopol. Mm. Lars? Jag tänker att Magnus är inne på något väldigt viktigt i det här sammanhanget, och det är helt rätt resonerat. Men jag tänker också på någonting som någon sa i morse när vi hade ett samtal lite grann kring de här frågorna. Han sa att ja, vi jobbar med kulturarvsinformation, men det är liksom inte bara det, utan det är ju faktiskt samhällsinformation vi hanterar i vid mening. Och det är någonting som är ännu större och på något vis ännu viktigare. Och vi kan ju bara ta fornlämningsinformationen. Det är ju visst kulturarvsinformation, den är användbar för forskare, men det är också viktig information i samhällsplaneringssammanhang. Alltså, finns den tillgänglig på rätt sätt i rätt skede för ett byggföretag eller en exploatör, så innebär det att man liksom sparar pengar och tid och kraft och underlättar processer och annat. Och arkiven ska vi inte ta, det är ju en enorm demokratisk resurs. Anna nämnde begreppet demokrati. Jag blev väldigt glad när du gjorde det, för det är också en väldigt viktig aspekt utav hela den här diskussionen. Det är liksom, det är mycket större tycker jag än vad man kanske ser många gånger. Och det tycker jag du belyste på ett bra sätt. Vi ska ta en sista fråga ifrån er som sitter här ute. Varsågod. Ja, hej, Camilla Grön från RIK. Jag har nu suttit och lyssnat på er och konstaterat att vi allihopa är väldigt överens om att kulturarvet ska öppnas upp. Och jag tänker så här, ni nämner stora utmaningar. Ni har nämnt resurser, kompetens, rädslor, farhågor, gotländska silverskatter, möjligheter att missbruka det öppna kulturarvet. Och då är min fråga, vad ser ni nu som den absolut största utmaningen? Vi är överens om att det ska öppnas upp. Det händer inte så väldigt mycket, tycker man. Vad är då den största utmaningen, ser ni det som?
Jättebra slutfråga. Då går vi varvet runt så får vi veta den största utmaningen. Jocke? Jag är fel människa att fråga om det, för att jag fattar inte riktigt problemet. Alltså, helt ärligt, jag kan möjligtvis tänka mig att det finns en del organisatoriska och strukturella problem som sitter som grus i det här maskineriet. För att längst här nere så är vi helt överens om att det bara är att göra, och längst där uppe så är vi uppenbarligen också ganska överens om att det här måste göras. Så då är det ju någonstans i mitten här som det finns ett grus i maskineriet. Identifiera det och lösa det problemet så är det klart. Det är du. Varsågod. Jag har inte mycket att tillägga på det. Nej, men det finns ju en upplevd oro för att man ska kanske göra fel och att det ska bli väldigt dyrt kanske och väldigt pinsamt att man har klivit ut och gjort någonting som man får kritik av från sina likar. Jag tror att det är en återhållande faktor. Men det räcker ju inte som förklaring. Det är något däremellan toppen och botten. Ja, tack. Magnus? Jag håller inte riktigt med om att det är något fel däremellan toppen och botten om man definierar toppen som myndighetscheferna. För det finns ju en topp över dem. Och jag tror att det här som problemet sitter. Det är faktiskt så att det finns väldigt få politiker som brinner för de här frågorna och som vågar satsa sitt politiska kapital och sin energi i detta. För att det behövs en del regelförändringar och det behövs pengar. Det här är en ekonomisk fråga och i slutändan hamnar den hos Anders Borg på Finansdepartementet och hos Fredrik Reinfeldt på Statsrådsberedningen. Det här är den högsta politiska ledningen som måste göra en prioritering. Och det är där som problemet sitter. Mitten mår väldigt bra, tror jag. Lars? Ja, men jag vill inne lite på samma spår då. Alltså ett av politikens dilemman emellanåt kan ju vara att den är lite stuprörig. Och det är klart att tittar man enbart på den informationen vi hanterar som en liksom bara kulturarvsinformation, alltså tolka mig rätt nu, då ser man det på ett sätt. Men klarar man av att hantera den som väsentlig samhällsinformation med just de liksom ekonomiska och andra implikationerna som Magnus är inne på, då har man ju ett helt annat tänk. Och så ser ju regeringskansliet ut. Det är en ganska stuprörig organisation och det gäller att få liksom den här frågan att leva på tvärsen och att man ser samma sak i de olika departementen. Tack, Gunilla. Jag vill gärna citera dig. Det handlar om förändring av vissa regler och det handlar om resurser. Det tror jag absolut att det är så. Jag skulle också vilja poängtera just demokratiaspekten i allt det här vi pratar om. Det är så fullständigt avgörande. Och att vi sysslar med absolut med samhällsinformation, det är ju otvetydigt så. Men regelförändring och resurser är vad det handlar om. Tack, Björn. Det var Mats Odell, du var statssekreterare åt här för mig. Politisk sakkunnig. Ja, politisk sakkunnig. Mats Odell, vad är du? Jag säga. Nej, men det är klart att det ni säger är helt rätt. Det grundläggande handlar om liksom resurser och regler. Men det finns också en fråga här som handlar om, man säger att regeringskansliet arbetar i form av i stuprör. Det finns en bristande koncernkänsla inom statsförvaltningen. Och vi är ju faktiskt också skyldiga, vi institutioner, att ha skapat dessa stuprör. Jag tror att det finns strukturella problem som gör det bara säger. Och det är klart, det skulle man gärna vilja. Men jag tror att det finns ganska omfattande strukturella problem som handlar om såna här saker som tråkiga saker som metadata som handlar om den typen av frågor som man måste komma till rätta med. Och då förutsätter också att vi lämnar stuprör, för vi har skapat hemskt mycket information. Det finns väldigt mycket data, men vi kan idag inte koppla ihop det. Vi kan inte använda det på ett klokt sätt på grund av att vi använder så olika metadatauppsättningar och så vidare som är kopplade till organisation och till kultur och professionell identitet och allt sånt. Det finns en hel del där att göra faktiskt. Även om jag skulle vara väldigt skönt att säga, det är väl bara att göra, för vi är ganska överens, för det är vi ju verkligen. I've had a very nice running commentary. Thank you. And I think one way of thinking about this is not how do you pay for digitization, how do you tool up for digital access, but how do you stop doing the things that you are doing that don't pay real dividends? A colleague, an institution in the U.S. is about to start a $500 million museum building project.
that's not going to significantly increase their attendance. It's a vanity project in many ways, being cynical about it. And for 1% of that construction cost, they could fund their digital initiatives for 5 years. Bran Farron, in his keynote at the Smithsonian 2.0 conference in 2009, said, "Your mission, you are 167 years old, the Smithsonian. Your mission is the increase and diffusion of knowledge. When did you decide that you would pursue that mission by having museums full of stuff in Washington, D.C.? How can we stop doing things that don't pay dividends and start doing things that will?" I was going to say something about the technique now. Jag uppfattar det som mina promemorian att det finns alltså problem med just tekniken. Att koppla ihop de här olika, för det finns så olika system helt enkelt. Det är som jag uppfattar det som det svåraste. Men det här med betalning, jag vet inte om du syftar på mig som feg politiker, men jag skulle verkligen vilja att det var helt fritt. Men det är klart att man måste då beakta det i diskussioner i alliansen och hur vi ser på det här. Men som en allmängiltig verklighet så tycker jag att det ska vara tillgängligt för alla. Och då måste ju alla institutioner också kunna samarbeta för att få ihop det. Det kommer kosta pengar förmodligen, för det är väl dyrt med tekniken och databaser som kopplas tillsammans, men jag kan inte det, så jag lämnar över det till er som redan arbetar stenhårt med allting. Tack så mycket. Då ska jag säga tack till publiken och tack till en fantastisk panel. Jag undrar om generaldirektörerna vill säga någonting som avslutning innan jag delar ut den här presenten som jag nu blev ombedd att göra. Är det någonting ni vill säga? Nej. Ni vill bara ha er present och det ska ni få nu. Varsågod. Så. De får inte. Där då. Det är lite för många här. Ja. Så, varsågoda. Tack ska ni ha. Tack. Och skulle be att få tacka Gunilla Kindstrand för att hon har lett det här seminariet alldeles utmärkt, eller hur? Ge henne en hand. Tack. Bra. Tack.